När man nämner Anna-Karins namn kommer de flesta nog att tänka på en driven politiker, en engagerad talare, en skicklig minister. Det färre kanske känner till är ditt intresse för att påta i trädgården eller att du gärna tar en löptur på fritiden. Åtminstone det sistnämnda är ju ett av de intressen som du och jag delar. Anna-Karin har spelat en oerhört stor roll både för Centerpartiet och för Alliansen. Som Maud Olofssons högra hand var du med och skapade Alliansen och du var en starkt bidragande orsak till att maktskiftet 2006 blev verklighet. Därefter skötte du förhandlingarna i Rosenbad och i Alliansarbetsgruppen för den ekonomiska politiken inför valet 2010 var det du som såg till att Centerpartiets politik i hög grad också blev regeringens de kommande fyra åren. Ni ska också veta att det finns en rad världsledare som fått anledning att lyssna på Anna-Karin. Han ville visserligen träffa statsministern också när han var här, Barack Obama, men vid sidan av det mötet så var det faktiskt du som var huvudattraktionen. Det enda fackpolitiska besök som Obama gjorde var inom Anna-Karins område, energi och svensk miljöteknik. Det intresse och engagemang Obama och USA nu visar inom klimatpolitiken är du på så sätt en av orsakerna till. För det ska både du och alla vi andra centerpartister känna stolthet. Men det är inte bara Obama som har lyssnat till dig. När Anna-Karin talar så är det nämligen bäst att man lyssnar. Under resan till Kina såg du till att tydligt ta ställning för och föreläsa om mänskliga rättigheter, demokrati och dess betydelse för den tekniska utvecklingen. Det visar på ditt mod. Otaliga budgetförhandlingar, miljarder till bredbandsutbyggnad, Klimat och energiöverenskommelsen, digitalisering av förvaltningar och myndigheter. Det är för ett långt engagemang i Centerpartiet jag vill tacka dig idag. Du engagerade dig under 90-talet, du skrev Lennart Daléus hyllade installationstal i Sunne om betydelsen av förnyelse. Och när du senare kom tillbaka som Mauds stabschef fortsatte du det förnyelsearbetet. Till sist vill jag tacka dig för det vi lyckades åstadkomma 2011 och därefter. Tillsammans satte vi standarden för öppna partiledarprocesser. Och det är utfallet efter en sådan kampanj som avgör om processen är lyckad. Och de senaste fyra åren tycker jag är beviset för att partiledarprocessen var just lyckad. Jag är väldigt glad över att du och Anders valde att bli vice ordförande. Att samarbetet har gått så bra visar att vi drivs av värderingar och engagemang, inte av makt. Det har varit en stor styrka för oss i vårt gemensamma ledarskap. Jag har haft oerhört mycket glädje av dig som andre viceordförande. ordförande, både under regeringsåren och därefter. Du har varit en otroligt viktig och strategiskt slipad tillgång för partiet och för mig. Du har alltid påläst, du har stor respekt för de omkring dig och total närvaro i mötet med andra. Och likt Obama och kineserna har jag under de många möten vi suttit på tillsammans kunnat konstatera att du har en argumentationsförmåga som få. Jag vet att dina barn betyder oerhört mycket för dig. Några av dem fick också mycket tidigt i livet följa med på sitt första regeringssammanträde. Nu tror jag ju att det kommer att finnas en hel del att ägna dagarna åt också på ditt nya jobb på Almega. Men kanske kan du få några fler timmar över med barnen, i trädgården eller varför inte i joggingspåret? Stort tack Anna-Karin för allt du gjort för Centerpartiet. Lena, låt oss börja med att prata om din näsa. Den har nämligen fint sällskap. Avgjuten i Nasoteket hos Akademiska Föreningen i Lund samsas den med en lång rad kända näsor. Bland andra Hans Alfredssons, Kristi Fogelsangs och ärkebiskop Antje Jackeléns. Men du har också näsa för att finna de där politiska lösningarna. Förslagen och kompromisserna som tar en förhandling framåt. Som i stort och smått förändrar världen. Lenas vilja att göra skillnad har varit tydlig i hela hennes politiska engagemang. Från det att hon blev kommunalråd i Valdemarsvik till miljöministerposten via Bryssel och Centerkvinnorna. Lena har varit i politiken för att påverka, för att få saker att hända. Det är en utpräglad internationell politiker. På den stora scenen i EU eller FN kommer du verkligen till din rätt. Det internationella nätverk som du byggt upp har öppnat många, många dörrar och fått en och annan tjänsteman på regeringskansliet att bli blek om nosen. På det stora klimatmötet i Durban var Lena som nytillträdd miljöminister. Förhandlingarna kärvade. USA och Kanada ville inte skriva under slutdokumentet. De opolitiska tjänstemännen som följt med den svenska förhandlingsdelegationen hade noga poängterat för den i dubbelt bemärkelse gröna miljöministern vad man fick göra och inte. Det diplomatiska protokollet skulle följas. Punkt. Tror ni Lena brydde sig om det? Nej då. Lena stövlade fram till den amerikanska chefsförhandlaren som Lena hade en personlig relation med. Den opolitiska svenska tjänstemannen blev vit i ansiktet och uttryckte upprört till den kvarvarande svenska delegationen att ministern pratar med USA, hon får inte prata med USA. Lena gick där efter över till EU-kommissionären Conny Hedegaard, som Lena känner väl. Tjänstemännens frustrationssteg de suckade nu ljudligt, ministern gör bort sig. Efter att Lena dessutom pratat med Kanada muttrade de förtvivlat, EU prata med en röst. Det visade sig att den rösten var Lenas. Tack vare att hon pratat med de parter som låste möjligheten till avtal fick hon en idé till formulering som skulle kunna lösa förhandlingarna. Miljöministrarna samlades i en klunga mitt i förhandlingsrummet och det papper som kom ut därifrån, det var Lenas eget handskrivna papper med formuleringar som alla var med på. Tack vare Lenas politiska näsa, internationella kontakter och förmåga att gå runt formella beslutsvägar fick hon med sig hela FN. Det är stort. Och möjligt ännu större är att hon året därpå fick stående ovationer från ett samlat FN när hon lyckades lösa upp en av de svåraste olösta frågorna inom ramen för klimatförhandlingarna. Stående ovation i FN. Det är få förunnat. Vi centerpartister ska vara riktigt stolta över Lena. Till detta kan läggas att hon förhandlade hela EUs klimatpaket 2009, ett av de mest lobbade lagförslagen i EUs historia, att hon var drivande bakom EUs kemikalielagstiftning, det initiativ hon tagit för New Climate Economy för att tydliggöra samhällsekonomiska vinster med klimatomställningen samt medverkan i Clean Air Coalition med Hillary Clinton. Till detta kan läggas ytterligare massor av insatser för att minska påverkan från kortlivade klimatgaser, arbetet för giftfri vardag och mycket, mycket mer. Jag vill också tacka dig för alla goda råd du gett mig genom åren. Det har varit ett stort stöd för mig som riksdagsledamot, människa men också partiledare att kunna luta mig mot en erfaren politiker som du. Och jag tror att vi alla hoppas att vi får se mycket mer av ditt engagemang framöver. Du är välkommen att lite då och då lägga näsan i blöt, bara så att du vet. Stort tack, Lena, för allt du gjort för Centerpartiet. Visste ni att eskil är latin och betyder mat? Nej, jag skojar bara. Men när jag ska summera Eskils tid som minister och VU-ledamot kommer ordet mat upp väldigt ofta. Och nog älskar du mat, Eskil. Både professionellt och personligen. Men trots alla fina middagar med otrolig finess han bjudits på genom åren finns en hemlighet som Eskil sällan pratar om. Det allra bästa han vet är helt vanlig biff med bearnaisesås. Svensk biff såklart. Men även om maten är viktig för Eskil så är han själv nog än mer betydelsefull för maten. Under din tid som minister vågade du höja blicken och tänka nytt. Målet var en levande landsbygd och fler jobb. Resultatet blev satsningen på Matlandet Sverige. I början mötte satsningen en del skepsis, men med tiden har satsningen satt Sverige på matkartan. Den har gett ny luft under vingarna för småskaliga entreprenörer, möjliggjort för fler små slakterier och skapat nya jobb på landsbygden. Över en miljard har satsats på Matlandet genom åren. Pengar som inte kommit landsbygden till del om det inte vore för Eskil. Och på tal om mat. Eskil är galjonsfigur för svensk mat, men när det kommer till att själv laga den, då finns det vissa brister. Jag har fått höra en historia om när Eskil skulle bjuda sin stap på middag. Hans uppgift var att ställa in rabarberpajen i ugnen. Det gjorde han, men först hällde han över vaniljsåsen som stod bredvid och sen ställde han in alltihop i ugnen. Vi kan väl nöja oss med att konstatera att resultatet blev spännande. Matlandet fick också en efterföljare i Skogsriket, där arbetet påbörjades med att ta vara på det gröna guldet, skogen. Detta var startskottet för det som idag heter nationella skogsprogrammet och faktiskt finns kvar även efter den nya regeringens härjningar. Listan på politiska framgångar kan göras lång. Eskila Rotiland en av ny jordbrukspolitik för EU. Ett uppdrag som kan ge vem som helst gråa hår. Nere i Europa har Eskil respekterats och uppskattats för sitt hårsfria sätt, sitt jordnära engagemang och sin pratgladhet i kaffepauserna. Egenskaper som har gett stora framgångar i förhandlingarna. 2009, när Sverige var ordförandeland i EU, hade Eskil informellt möte med alla jordbruksministrar hemma i Växjö. EU-toppmöten handlar väldigt mycket om papper, konferenslokaler och evighetslånga diskussioner. Men på Eskils möte fick jordbruksministrar från bland annat Holland, Malta, Spanien och Tyskland ta på sig ett par rejäla gummistövlar och gå på grönbete i en lerig hage. Där Eskils flock av ponnyer kom och mötte dem. Succé, det var bara förnamnet. Eskil har också förändrat EUs fiskeripolitik i grunden. Och resultatet blir väldigt tydligt när man ser att den tidigare hotade torsken nu går att äta. Eskil, ja, han är en blygsam person som gärna lyfter fram alla människor han jobbat med genom åren. En brokig skara människor som alla har en sak gemensamt. De liknar inte Eskil. Jag frågade honom en gång vad det beror på. Enkelt, sa han. Det finns ju redan en som jag. Det behövs inte fler. Men jag undrar om han inte har fel. Jag tror att vi behöver fler som Eskil. Ett väldigt stort tack för ett strålande samarbete genom åren. Tack Eskil!